Men jag har alltid varit ohyggligt fascinerad av en sak, och det är: vad är det för faktorer som skapar framgång i yrkeslivet? Vad är det för faktorer som gör att man blir vald till ett uppdrag? Vad är det för faktorer som gör att man får ett jobb? Och så vidare och så vidare. Jag har varit fascinerad av det alltid. Och för 10 år sedan så fick jag ett uppdrag att hjälpa forskarna på dåvarande Arbetslivsinstitutet, när det lades ner, att hitta uppdrag och jobb utanför institutet. Och jag vet inte om de skulle sätta mig på plats, för att när jag träffade dem första gången så sa de så här: att en sak ska du veta, Per Frykman, om du ska jobba med oss. Och det är att, och det här har vi forskat på, sa de. Och det är att utbildning är ingen som helst konkurrensfördel när det gäller rekrytering. Det är ett minimikrav för vissa jobb. Det är annat som avgör. Och det jag kände då, ja, men det är ju samma faktorer som skapar framgång, så att jag blev väldigt nyfiken. Så jag frågade dem direkt: ni som har forskat på det där annat som avgör, vad är det för någonting? De hade ingen aning. Den kvällen gick jag på krogen, drack 2-3 glas vin. Och så bestämde jag mig för att om nu detta är så avgörande, varför är det ingen som tar reda på det? Jag bestämde mig den kvällen att jag ska ta reda på det. Och där började jag en väldigt spännande upptäcktsresa som jag är på fortfarande. Men jag påstår med bestämdhet att idag vet vi. Idag vet vi vilka de faktorerna är. Idag vet vi hur man kan marknadsföra dem. Och det är det jag ska prata om ikväll. Jag och min kollega Karin Sandin, som Fredrik nämnde, vi gjorde en sväng runt begreppet personliga varumärken. Och skrev en bok om det också. Men jag kände mig aldrig hemma i det begreppet. Vi höll en del seminarier. Det var alltid någon jäkel som räckte upp handen och sa att: men hallå, jag är ingen produkt, jag är ingen tjänst, jag är inget varumärke, jag är en människa. Och jag kände att jag höll med. Men vid något tillfälle sa jag: men du har ett professionellt rykte. Ja, jag sa dem. Och då var liksom resan klappad och klar. Då förstod vi att här håller vi på att hitta ett verktyg som man skulle använda konkret och praktiskt. Och sen dess har vi jobbat med ungefär 900 personer, snart 1000 personer i 5 länder kring det här verktyget. Och skaffat oss naturligtvis en stor erfarenhetsbas som vi nu bygger vidare på för att ytterligare förfina det här. Jag kommer prata ungefär en timme, ni får avbryta mig precis när ni vill. Men jag har ambitionen att plocka fram kunskaper som jag påstår har potentialen att förändra ert professionella liv. Det är min ambition ikväll, så att den är lite sådär lagom hög. Men jag påstår det med bestämdhet. För att det här med reputation, eller mitt, så jag använder hellre begreppet reputation än rykte, för rykte har ju lite, ibland lite negativ klang. Det är egentligen kring det här som allting cirkulerar idag. Och som Fredrik var inne på, att mitt professionella rykte, det avgör min framgång i yrkeslivet. Det avgör min framgång som konsult. Det avgör vem kommer kunden att lyssna på, få förtroende för och slutligen välja. Så att det, kring det här snurrar allting idag, och vilket ju naturligtvis är jättespännande. Jag brukar nämna, jag sprang på Richard Branson, då tyvärr inte live utan i en tv-intervju. Jag ska träffa honom någon gång i mitt liv, har jag bestämt mig för. Och han sa i den här tv-intervjun att mitt professionella rykte, det är allt jag har. Och när Richard Branson säger det, det är klart, då lyssnar man. Han har ju nått en viss framgång. Och han säger att det är mitt professionella rykte, det är min absolut mest värdefulla tillgång. Och det är samtidigt min högst värderade tillgång. Så att jag tror att man ska verkligen fundera kring det här med sitt reputation, eller professionella rykte, och de möjligheter framförallt som det här skapar. Och de är gigantiska. Vill påstå att jag har inte stött på någonting som har en potential att påverka vår ekonomi som privat eller som professionella människor eller företagets ekonomi så mycket som just det här begreppet. Vilket ju är jättespännande, tycker jag. Och då kan man börja fundera på: vad är problemet och vad är möjligheten i det här?
Och vad som har förvånat mig oerhört under de senaste 5-6 åren är att alla som vi möter håller med oss om hur avgörande viktigt deras rykte är. Alla brukar nicka så här, men det är helt avgörande, det är kristallklart. Vi har ännu inte mött någon som känner till hur det ser ut. För vi är lite näsvisa ibland och frågar de här som nickar. Ja, men vad bra att du tycker det är det viktigaste du har. Hur ser det ut? Och man har ingen aning. Det kommer och brukar komma. Jo, men det är väl ganska och så någonting. Tänk möjligheterna i det här. Att verkligen ta reda på hur det ser ut. När vi jobbar med individer, som Fredrik sa, så får man också besvara motsvarande frågor själv. Och en av frågorna är, hur ser ditt professionella rykte ut? Och vi förväntade oss liksom att det kommer liksom en A4-sida med, så här ser det ut. Det kommer en rad, oftast. Vi har ingen aning. Och det är ingen kritik. Det är möjligheten i det här, för när man tar reda på det, då har man ett verktyg som kan ta en i princip hur långt som helst. Jag har personligen aldrig sett så stora möjligheter i någonting som jag ser i det här idag. Efter de här 1000 personerna som vi har jobbat med. För det är ju så här att vårt professionella rykte går ju alltid före oss. Det är alltid det som kommer först i möten. Jag såg någon uppgift att ungefär 80-90% av de beslut som fattas om er som individer fattas när ni inte är närvarande. Viktiga affärsbeslut, vilken konsult ska vi anlita, vem ska vi kalla in på intervju för ett jobb och så vidare och så vidare. Alltså 90% av besluten fattas när ni inte är närvarande. En sak är närvarande dock, ett professionellt rykte. Och då kan man ju fundera på, ska vi fortsätta att chansa? Eller ska vi ta mera kontroll över den här beslutsprocessen? Styra upp lite mer att vi vet att det man sitter och diskuterar, att vi styr upp det lite grann, vet hur vi ska kunna presentera det i de här situationerna när vi inte är närvarande. Så komma till hur man gör det praktiskt. För att vi blir inte framgångsrika om vi inte blir värderade. För om vi inte blir värderade i en sån här situation, ja, då blir vi ignorerade. Då kommer vi inte till den här intervjun. Då är vi inte, får vi inte det där att diskutera, ska vi ge den här personen uppdraget. Och det här tycker jag är oerhört viktigt, att man tar kontroll över den här processen. För det är alltid andra som värderar oss. Det är alltid andra som ger oss uppdraget. Det är andra som ger oss jobbet. Och då är ju en gigantisk möjlighet att börja ta kontroll över en sån här process. En jätteviktig skillnad mellan personliga varumärken och mitt professionella rykte är att, som Fredrik var inne på också, att mitt professionella rykte är inte det jag säger om mig själv. När man jobbar med personliga varumärken, då är det ofta att man klistrar på sig saker och man tittar på värderingar. Men när man jobbar med sitt professionella rykte så handlar det alltid om vad säger andra om mig. Och den skillnaden tycker jag är jätteviktig. För vad man når, om man frågar tillräckligt många. Vi får in ett material kanske på 15 A4 sidor som vi komprimerar ner till 10 rader. Det som kommer igen gång på gång på gång. Och ju mer vi komprimerar det här, desto mer når vi ju sanningen. Och den är, tycker jag, oerhört viktig för att vi skapar en trovärdighet kring det här som vi ska presentera. Jag vill påstå idag att idag håller det på att gå ett tåg. För att, och det här vet ni också, att det man tittar väldigt mycket på idag, det är ju, ja, det som man ibland kallar för soft skills. Mina personliga styrkor, mina unika kvaliteter, det som genererar resultat. Jag var med på den tiden när man tittade på, vad det heter, CV. Man tittade på erfarenheter, bakgrund och sen lade man till en skvätt social kompetens eller vad man kallar det för. Vi påstår att det är precis tvärtom idag. Idag jagar vi rätt personer.
med i bästa fall relevanta erfarenheter. Vi ska titta strax på hur viktigt erfarenheter egentligen är idag. Också en spännande diskussion. Men vad som håller på att hända idag är att vi fastnar väldigt mycket i traditionellt tänkande. Vi fastnar väldigt mycket att bara marknadsföra historiska fakta, det som vi inte bryr oss om. Felrekryteringskostnaderna i Sverige ligger på storleksordningen 20-40 miljarder per år. Och vi säger, usch då. Men för säkerhets skull så fortsätter vi på samma sätt. Men någonting händer just nu som är otroligt spännande och som skapar väldigt, väldigt mycket möjligheter. Jag har roat mig med att försöka sätta ihop några av de faktorerna som skapar en persons professionella rykte. Det här är väl kanske ett 20-tal. Det finns säkert lika många till. Och det här är ju naturligtvis oerhört avgörande faktorer. Jag skulle kunna prata i en halvtimme om var och en av dem. Förmågan att inspirera. Och det vet ju alla till exempel jag ser inte var den står någonstans, men ja. Vet ju alla vilka underverk en inspirerande chef kan ha på sina medarbetare. Det är inte många känner till, det är ju att företag som växer 15% per år gör det egentligen av ett skäl, och det är att medarbetarna har en förmåga att inspirera kunderna. Vilken jädra ekonomi, det finns bara en sån faktor. Och jag kan ta faktor efter faktor och prata om hur avgörande detta är. Och då kan man ju fundera på, när vi marknadsför oss som konsulter, när vi marknadsför oss som individer mot ett uppdrag, mot ett jobb, vad är det vi plockar fram? De där två. Erfarenhet, expertis, det vill säga bakgrunden. Vi glömmer att på ett trovärdigt sätt presentera alla de här faktorerna som är de som genererar resultat. Håller ni med? CV känner ni igen. Bara bakgrund, historiska fakta. Och det alla är intresserade av, det är ju naturligtvis det som omsätter den här kunskapen i handling. Jag är och har varit de senaste 20 åren fullständigt inkompetent för det jag gör. Vilket är jätteskönt. Jag är inte en gammal avdankad tandläkare. Så skulle jag ha skrivit ett CV någon gång, vilket jag aldrig har gjort, då skulle det stå tandläkare. Jag var Sveriges sämsta tandläkare. Men det är preskriberat, det är därför jag säger det. Jag saknade, jag menar, jag är fortfarande experten. Jag är fortfarande den. Men saknar allt annat när det gäller tandvård. Så att, utan det är andra faktorer idag som blir det viktiga. Och tänk tanken, tänk bara tanken. Om vi på ett trovärdigt sätt skulle kunna marknadsföra hela den här blocket och inte bara de där två. Tänk vad häftigt det vore. Och jag påstår att det idag är möjligt. Och verktyget finns där. Mitt professionella rykte. För att frågar jag tillräckligt många personer runt en individ, och då pratar vi om 15 personer ungefär, kring de här faktorerna, ja, då får jag en trovärdig beskrivning på hur de här upplevs av de viktiga personerna i min professionella omgivning. Hur det upplevs av kunder, leverantörer, chefer, kollegor. Helt plötsligt kan vi marknadsföra hela det här blocket. Och vad som är spännande tycker jag är att man kan ju fundera på idag, hur viktigt är till exempel erfarenhet, detta heliga begrepp, lång och gedigen erfarenhet. Hur viktigt är det idag? Jag är en sån där människa som alltid ska titta på forskning för att ha belägg för det jag säger. Och det har kommit forskning nu ifrån Harvard University, Harvard Business School, Stanford University och Handelshögskolan i Stockholm. Och alla pekar entydigt på en sak. Och det är att när man väljer en viss person så handlar det inte om erfarenhet. När man väljer en viss person så handlar det om potentialen framåt.
potentialen framåt. Och det är ju självklart så att utan erfarenhet så kanske man inte har någon potential framåt eller i samma omfattning. Men det handlar om alla de här faktorerna sammantaget gör att den person man väljer, det är den som har störst potential framåt eller den som kan beskriva sin potential framåt istället för att bara hålla på med erfarenheter, expertisen, historiska fakta. Och det här vill jag påstå kommer att revolutionera sättet som vi marknadsför oss som individer eller som företag. Och det här är ju inga konstigheter. Jag menar, lek med tanken att ni sitter som manager för ett fotbollslag. Ni får 70 miljoner i handen och ska köpa en spelare. Och så får ni välja på två spelare. Antingen den som gjorde 30 mål för 3 år sedan i ligan. Eller den som ni förväntar er ska göra 30 mål kommande säsong. Vem väljer ni? Det är ju rätt naturligt. Man väljer den som man förväntar sig ska göra 30 mål den kommande säsongen. Inte den som gjorde det för 3 år sedan. Eller 5 år sedan. Eller 50 mål för 5 år sedan. Och egentligen så handlar det bara om att föra över det här tänkandet in i näringslivet. In i våra egna liv. Och fundera på och börja beskriva. Vad är det ni kan generera framåt? Vad är det för potential ni har framåt? För det är det vi är intresserade av. Inte vad man gjorde tidigare. Här kommer revolutionera er marknadsföring, vill jag påstå. Om man verkligen tänker till kring det här begreppet och skaffa sig rätt verktyg för att jobba med det. För jag ställer alltid den här frågan, när vi har tagit reda på en persons professionella rykte, så ställer vi alltid den här frågan, och den ställer vi i andra sammanhang också. Vad kan man förvänta sig av dig kommande år? Och folk är som levande frågetecken. Vad menar du? Ja, vad kan vi förvänta oss av dig kommande år? Om man har ingen aning, och det är på detta man väljer. Kombinationen av mitt professionella rykte, känna sina styrkor, unika kvaliteter, våga ta höjd i den här beskrivningen av sitt, den här förväntan som man vill skapa. Och det här är ju så enkelt och naturligt, det är bara att vi har ju en förmåga att komplicera allting idag. Och vi vill backa tillbaka till det enkla, det naturliga. Alla människor har ett professionellt rykte, de har haft i alla tider. Det är bara att vi inte reflekterat över det. Och vilka möjligheter som det här skapar. Så att när vi jobbar med människor och tar reda på deras professionella rykte, då får vi ju reda på hela deras arsenal av styrkor och unika kvaliteter. Och när vi då frågar dem, vad kan vi förvänta oss av dig? Helt plötsligt händer det väldigt spännande saker. För då åker den här förväntan upp. Jo, men då är det. Om jag bygger på mina styrkor, då kan jag åstadkomma det här och det här. Jag kan skapa de resultaten. Hallå, då blir det spännande. Och då får vi ofta frågan, ja, men vad är garantin för att jag kan leva upp till det? Hur ska omgivningen veta tro på det här när man liksom ligger en hög nivå? Jo, garantin finns där i ditt professionella rykte. Och helt plötsligt börjar det här snurra på ett fantastiskt sätt. Ett underbart sätt att utveckla sitt professionella rykte eller reputation. Och man skapar det här viktiga förtroendet. Att man lever upp till den här förväntan som man har sjösatt. Förra vdn för Google, numera styrelseordföranden Erik Schmidt, sa vid något tillfälle i en intervju för något år sedan att det vi är absolut sämst på, det är att känna till våra styrkor som andra ser dem. Så det här är inget svenskt fenomen som många tror att med jantelag och så vidare att vi inte känner till. Utan det här är ett allmänt fenomen. Vi är oerhört dåliga på att känna till det vi är bra på. Och det märkliga är att det är ju på det vi blir inhyrda. Och tänk om man kan ta reda på det och på ett trovärdigt sätt presentera det. Ja, då händer det ju väldigt, väldigt mycket som är spännande. Vad vi däremot är väldigt bra på, tycker jag, det är att jag vill påstå att vi är experter på våra svagheter.
Jag har suttit en hel del i anställningsintervjuer i mina tidigare år. Och man frågar vad man är bra på, så ja, det blir väldigt skrapande med foten. Men vad är det för dåliga sidor då? Då kommer det som ett brev på posten. Och jag brukar säga så här till de jag möter, att för alla vill ju förbättra sina svaga sidor. Man är jättenyfiken på dem. Och vi har en fråga om saker som man kan förbättra. Och alla är så nyfikna på sina svaga sidor. Vem kan ha sagt det här? Och det här måste jag förbättra. Det här måste jag utveckla. Vet ni, jag har inte mött en enda människa hittills av de här 1000 som har blivit framgångsrik på sina svagheter. Man blir det på sina styrkor. Vad gör man med svagheterna då? Jag har en fantastisk verktyg som jag har arbetat med i 5 år nu, som heter min att sluta göra-lista. Det vill säga att saker som jag upptäcker jag inte är bra på, eller jag tycker inte det här är kul längre, och så vidare och så vidare. Jag tar ett beslut, sätter det på min att sluta göra-lista, och sen inser jag med respekt för tiden att det här kan jag fasa ut. Och någonting magiskt händer när man jobbar med den listan. Det är att man drivs mot det här området där man är som bäst. Där man har som roligast. Där ambitionen är som störst. Genom att bara ta bort det som är upplevs vad mina svaga sidor. Det kan vara omständigheter. Det kan vara vissa typer av kunder. Det kan vara vad som helst. Men det går inte bara att säga så här till en kund att därmed fram du hamnar på min att sluta göra-lista. Så tyvärr. Utan man fasar ju ut det med respekt för tiden. Jag jobbade med ett finansbolag, ett skandinaviskt, där vi då började prata om det här med styrkor och svagheter. Och de hade letat rätt på nätet resultatet av en sån här analys. Och så tittade de på det och så sa de, när de tittar på den här personens styrkor, ja men fan, det är bara buzzwords. Och sen tittade de på den här personens svagheter. Ja, men de här är ju reella. De här är verkliga. Alltså, vi har en förmåga att se svagheter som något verkligt, men styrkorna som buzzwords. Jättemärkligt. Och det här ser vi väldigt ofta. Det här är det som Fredrik var inne på. För att hur kan man då konkret marknadsföra i princip 100% av sin kompetens? 100% av det som är viktigt. Och göra det på 30 sekunder. Och där har vi tagit fram sedan 2-3 år någonting som vi kallar för en reputation resume. Och namnet kom egentligen av ett antal rubriker i tidningarna i USA. Där man ett antal gånger skrev att your reputation is a resume. Jag tänkte jag själv det och så slänger jag om det bara. Så skapar vi en reputation resume. Den består av egentligen 5 saker. En bild, jätteviktigt. Och när vi jobbar så gör vi så att när vi har tagit reda på en persons professionella rykte så sätter vi det i händerna på en fotograf. Ta bilden av den här personens professionella rykte. Sen det Fredrik var inne på, tagline, alltså mitt komprimerade professionella rykte i en mening. Ja, det kan man då sätta under bilden så här för att ja, man kan sätta det naturligtvis på olika sätt. Så det är det andra som det här består av. Det tredje är då en beskrivning som står här. Ni kan säkert inte läsa det, men vad kan ni eller du förvänta dig av mig kommande år? Det är ju en oerhört viktig beskrivning. Vad kan du förvänta dig av mig kommande år? Och står man inför en extremt viktig kund, ja, då skriver jag om den här lite grann. Så att den här kunden känner igen sig. Vad kan den här kunden förvänta sig av mig kommande år? Och när kunden känner igen sig och säger, vad är det jag vill skapa för resultat åt just henne eller honom? Ja, då händer det spännande saker. Och sen naturligtvis garantin. Hur kan jag leva upp till det här? Ja, då man presenterar ju också det viktigaste man har. Sin absolut viktigaste tillgång. En kort sammanfattning av sitt professionella rykte. Ingenting som man säger om sig själv. Det här är baserat på vad 14 kunder och kollegor har sagt om mig. Man sätter det inom situationstecken. Man skriver under det med vem som har gjort den här analysen. Och
Då får man den här kombinationen av min absolut högst värderade tillgång, mitt professionella rykte, med det som kunden köper enligt forskning. Vad kan man förvänta sig av mig? Det är en mäktig kombination, vill jag påstå. Och här ser vi resultaten på dem som har arbetat med det här. Sen är ju självklart inte erfarenhet oväsentligt. Min bakgrund är inte oväsentlig. Men för att göra det enkelt för oss så lägger vi bara track record och en länk till LinkedIn-profilen. Som vi då har uppdaterat på väldigt smarta sätt som jag ska komma till. Så att den lever upp till det här. Jag älskar LinkedIn. Jag får 70% av mina kunder via LinkedIn idag. Det finns ingenting som är så kraftfullt, vill jag påstå. Så ni som inte är på LinkedIn, gör det. Gör det. Jag använder den här väldigt ofta för någonting som jag kallar för ett pre-meeting document. Alltså när jag ska träffa en ny intressant kund som jag aldrig har träffat, då vet jag att alla googlar ju. Men jag tänkte, varför ska de googla och leta efter en massa information? Så att jag skickar det här dokumentet en vecka i förväg till den här kunden. Och bara att bekräfta mötet. Här kommer lite information om vem jag är. De mötena brukar bli väldigt spännande, ska jag säga. Jag mötte en vd för ett rätt stort bolag som han hade en halvtimme, sa han. Vi skulle träffas rätt långt senare. Och när jag kommer dit efter att ha skickat, nej, men jag har satt av en och en halv timme. Sen satt han i 30 minuter och berättade hur bra det här var. Och jag satt bara liksom och höll med. Jag fick, kom inte in i samtalet på 30 minuter. Det var en väldigt spännande upplevelse. Så egentligen bild, tagline. Vad kan du förvänta dig av mig? Mitt professionella rykte, bakgrund. Det är 100% av mig. Men det är läsbart på 30 sekunder. Bifogar detta varenda professionellt mejl jag skickar. Ligger som en pdf längst ner efter signaturen. Jag säger jag inte läst. Alltså när det är vanliga mejl. Utan det bara finns där. Det kan förmedlas vidare. LinkedIn är ju av naturen egentligen ett CV-tänkande på nätet. Man ska stoppa in antal vad man har jobbat och gå bakåt i tiden. Men för mig återigen, vad är det kunden väljer på? Min potential framåt och mitt professionella rykte. Så därför petar jag in och rekommenderar dem vi jobbar med att peta in sin reputation resume här i summaryn. Vi vet idag också enligt forskning, vad är det man tittar på när man går in på en LinkedIn-sida? Jo, det är tre saker. Det är ett, det är bilden. Två, det är rubriken där. Tre, summaryn. Och det är inte så där jätteofta som man bladrar ner kring vad ni har gjort tidigare. Bilden, rubriken och det här. Sen finns det andra väldigt spännande möjligheter med LinkedIn. Jag skriver mycket, jag har skrivklåda. Jag har bloggat rätt mycket, men jag håller på att lägga ner min blogg av ett skäl. LinkedIn. Finns det någonting som heter update på LinkedIn? Liten ruta längst upp när man går in på, direkt på LinkedIn. Och där kan man skriva då 6 rader ungefär kring det ämne som är intressant. Och det är väldigt, väldigt spännande hur många som läser just den updaten. Och framförallt man kan läsa andras update och få väldigt mycket tips kring intressanta kunder. Om jag på min blogg kanske har en 50-60 som går in och läser den, vilket är en jättebesvikelse, så har jag 400-500 varje dag som läser den här lilla updaten. 6 komprimerade rader, vilket är jätteroligt att skriva faktiskt. Så att det kan jag varmt rekommendera. Sen har man ju börjat också med någonting som heter Publish. Som alla har tillgång till idag, tror jag. Där man kan lägga in längre artiklar. Men för mig är LinkedIn ett heligt verktyg idag för att som sagt kunna marknadsföra mig på ett bra sätt. Så det jag rekommenderar på LinkedIn, det är ju att ta profilen från dåtid till framtid.
Det vill säga att dåtiden finns där, men för in framtiden, potentialen, mitt professionella rykte i Summerin. Ja? Förlåt? Ja. Nej, du kan ju inte härma min profil. Men idéerna kan du härma naturligtvis. Annars skulle jag inte så här berätta om dem. Utan. Ja, det är det yttersta målet. Nej, men seriöst, för att jag vet ju att när vi jobbar, det är ju inte bara att vi tar reda på en persons professionella rykte. Utan varje individ vi jobbar med går vi in i en 3 månaders intensiv fas som handlar om 3 saker. 1. Hur ser ditt professionella rykte ut? 2. Hur kan du expandera och utveckla det? Vilket är väldigt spännande. Ta ny höjd helt enkelt. Och 3. Beroende på vart man är på väg. Beroende på om man är konsult eller om man är företagsledare eller söker ett jobb. Ja, då handlar det om hur kan du marknadsföra det här på ett nytt sätt så att du hamnar där du vill. Och så det är ju liksom det yttersta målet. Sen är det så här idag också att det var någon som myntade uttrycket reputation at the speed of light. Och det är lite grann, jag håller med lite grann om det här att vi har inte så där väldigt mycket tid på oss att marknadsföra oss. Folk läser inte långa litanior längre, utan jag brukar säga att vi har 30, det säger 60 sekunder, jag säger 30 på oss att marknadsföra oss på ett bra sätt. Och då har vi upptäckt erfarenhetsmässigt att det här taglinen som vi jobbar med, mitt professionella rykte är en mening, den har utvecklats väldigt mycket. För att idag är den både en sammanfattning av mitt professionella rykte, men ska också teckna den förväntan som man vill skapa framåt. Och det är inte helt lätt på en mening att göra det. Och det är ingenting som vi författar, utan det är, vi komprimerar till vi har bara en mening kvar. Och jag har ett exempel på en entreprenör som fick det här. With her unique passion for business, Magdalena is dedicated to delivering with excellence, Bibic style. Det skulle hon aldrig någonsin säga om sig själv. Det tog henne 2-3 veckor innan hon ens accepterade den. Fick in den i kroppen. Nu finns den överallt. Hon marknadsför sig egentligen idag bara med bild och tagline. Och när man ser den här kombinationen, åtminstone jag vill ju träffa henne. Och sen tar man resan därifrån. Så att hon har den liksom jag i mailsignaturer och överallt. Och det är som hon säger, varenda morgon när hon vaknar, slår på datorn, då finns taglinen på skrivbordet. Det här ska jag leva upp till, delivering with excellence. Det kräver en hel del. Det var som någon sa att excellence is not an ambition, ingen ambition. It's the next 5 minutes. The next 5 minutes. Och det måste hon ju naturligtvis leva upp till. För det är ju viktigast av allt att leva upp till sitt professionella rykte. Det var så här det började egentligen med det här med taglines. Jag fick för mig att, jag menar, på Twitter har man 160 tecken på sig att göra en profil eller skapa den här. Och då fick jag för mig att tänka om man kunde komprimera en persons professionella rykte ner till Twitter-format. Det var så det började, som en kul grej egentligen. Och sen har just den här taglinen utvecklats och utvecklats vidare från det här med att vara en rubrik på eller en presentation på Twitter. Twitter är mitt universitet. Följer de bästa i världen på Twitter inom mitt område. Och alla är väldigt generösa på Twitter. Man delar med sig av artiklar, man delar med sig av tips. Och jag lär mig oerhört mycket på Twitter. Så att jag följer 340 personer på Twitter och jag lär mig ohyggligt mycket av Twitter. Så att där kommer också taglinen in som en liten extra, ja, man kan använda den där.
Jag är stolt att säga att vi är de enda i världen som jobbar med det här. Vi är de enda i världen som jobbar med det här manuellt. Jag har gjort av med ett antal mentorer genom åren. Och varenda mentor har sagt en gång om halvåret att nu måste ni göra en konkurrensanalys. Och vi har inte hittat någon. Förmodligen är det beroende på att detta är en helt manuell process, en hantverksmässig process. Det är med stor ödmjukhet som man kliver in i en persons professionella själ, och framförallt man vet vilka resultat som det kan skapa, så det får inte gå fel. Däremot så finns det något som heter reputation management som är väldigt stort i USA. Det finns tusentals företag som jobbar med reputation management, men det handlar då om hur framträder man online. Hur ser du, hur satt företag eller en individ ut på Facebook och så vidare online. Och jag är av den bestämda uppfattningen att ska man framträda online, ja då är det väl rätt käckt att först veta hur ser mitt rykte ut offline. Och sen lägga faktiskt en strategi, hur vill jag det ska se ut online. Jag blev förfärad idag när jag ser vad folk skriver på sociala medier. Blir förfärad när jag ser Facebook. Förstår också att Facebook kan vara mer en privat sektor. Men allting lämnar spår efter sig. Jag såg en duktig konsult idag som skrev någonting som gjorde mig oerhört förvånad. Det skulle säkert vara jätterolig. Slut på toapapper, strumporna gick åt. Och det lägger hon ut på nätet. Och folk tycker säkert att det är jätteroligt. Men det sätter ju. Ja, det sätter klart några spår, men alltså på nätet också. Och jag tror att alltså här handlar det idag om att verkligen bygga en strategi kring hur jag vill framträda på nätet. Och känner jag då mitt professionella rykte eller förstår principerna med det. Bygg den strategin online. För att jag ser ju också till exempel hur när man marknadsför sig på webben som företagare. Hur man nästan alltid marknadsför det jag som kund förutsätter att man har. Och så glömmer man bort att marknadsföra det jag som kund köper. Jag kan ta ett exempel från min gamla bransch. Preskriberade tandvårdsbranschen. När jag fortfarande går in och tittar på ett tandvårdsteams hemsida så visar de ofta i bästa fall upp ett team som står vid en receptionsdisk. De visar en behandlingsstol, alltså behandlingsrummet. Och väldigt ofta en tandborste och ett äpple. Men jag förutsätter att man har ett behandlingsrum, att man har ett väntrum. Men det jag köper är ju varje individ det förtroende som de skapar. Och det är det enda man inte marknadsför. Visst är det märkligt? Men så är det från bransch till bransch. Går man och tittar på konsulters hemsidor, ja det stänker av logik, det stänker av historia. Och så lägger man in allt man någonsin har gjort eller har kunnat. Så att jag då liksom ska tänka att aha, det här är ett företag med 50 personer. Tills man ringt och pratat med dem. Hur många är ni? Ja, det är bara jag. Alltså det här håller inte. Vi måste inse att vi måste marknadsföra det som kunden köper idag. Kunden köper mig, de köper mitt professionella rykte och de köper den förväntan som jag skapar. Så enkelt är det. Jag tror jag har ett exempel för att visa hans hemsida. Internetkonsult. Kom till oss, en snygg, ren hemsida. Kom till oss och hade börjat tappa kunder. Ville komma åt en annan typ av kunder, kunna ta bättre betalt, inte hamna i de här upphandlingssituationerna. Så att vi, och jag menar här för, i princip marknadsför han det som jag förutsätter att han ska ha. Men, ja, jag visar inte allting där uppe på menyn. Vad vi gjorde det var att ta reda på hans professionella rykte, hans styrkor, hans unika kvaliteter. Vilken förväntan vill han skapa framåt? Och sen sa vi, jag var lite taskig där. För jag sa att Andreas, den här bilden, är inte den lite konfirmandaktig? Han blev sur, men sen höll han med mig. Och vi satte honom då när vi tagit reda på hans professionella rykte i händerna på en fotograf. Och numera ser hans hemsida ut så där. Det är ju en något mer förtroendeingivande bild.
hans tagline. Och sen kan man klicka på den där och ladda ner hans reputation resume för att kunna sätta sig in i mera kring vad han gör. Och sen lite grann då, han tar er från gissningar till faktabaserade beslut. Jobbar med någonting som heter Internet Intelligence. Jag tycker det är en viss skillnad på den här. Den här skapar nyfikenhet, tycker jag. Aha, ska jag backa tillbaka istället för den där. Och det jag ser till min glädje idag, det är ju att allt oftare nu på hemsidor där man presenterar sig så dyker de här flikarna upp. My professional reputation. Så man kan klicka ner och plocka fram det. Så här ser det ut. Så att det där är, tycker jag, det börjar bli naturligt på något sätt. I och med att det är några stycken som har tagit reda på sitt professionella rykte. Det tar många, många år att bygga upp ett professionellt rykte. Men det finns ingen gång som det kan förstöras så oerhört snabbt som idag. Det kan ta några dagar. Eller gå ännu snabbare. Och då kan man börja fundera på vad är de stora farorna. Alltså var ligger riskerna för att kunna förstöra sitt professionella rykte eller att inte utveckla det. Och det första är naturligtvis, och nu känner jag att jag pratar mycket egen sak. Det första är att inte känna till sitt eget professionella rykte. För då famlar man väldigt mycket i blindo. Man hamnar i situationer där man inte kan marknadsföra sig på rätt sätt. Man hamnar i situationer där möjligheterna liksom bara försvinner ut. Vi hamnar i traditionellt tänkande. Så det är det ena naturligtvis. Och det, vad det för med sig, det är ju nummer två då. Att vi känner inte till våra styrkor. Vi känner inte till det som vi faktiskt blir inhyrda på idag. Så här var det inte för 5-6 år sedan eller 10 år sedan. Men idag är det så. Vi blir inhyrda på våra styrkor. Vi vill ha rätt person. Och det är det enda vi inte marknadsför. Och det tredje är den tredje faran. Den har jag själv suttit i 2 gånger i mitt liv. Det är någonting som jag kallar för stagnationsfällan. Att man har varit för länge i ett och samma jobb. Och man märker inte att det börjar bli tråkigt. Det börjar bli trist. Och så stagnerar man. Och ju mer man stagnerar, desto svårare har man att ta sig därifrån. Man tappar självförtroende. Det var så jag slutade min tandläkarkarriär. Det enda jag tyckte var kul, det var när patienten inte kom. För då kunde jag pyssla med det som var roligt. Och det är klart, det kanske inte är optimalt när man jobbar som tandläkare. Så att, egentligen handlar det om att fråga sig själv, är jag där jag vill vara? Eller är jag där jag måste vara? Och är man där man måste vara, ja, då tycker jag, då ska man tänka till. För att då är risken jättestor att man också stagnerar. Jättestor att det påverkar ens professionella, risken är jättestor att det påverkar ens professionella rykte. Och idag tror jag att vi måste sluta lägga tryggheten i ett jobb. Eller i ett uppdrag. Vi måste lägga tryggheten idag inom oss själva. Vi måste skaffa oss de exklusivt bästa verktygen för att ständigt kunna ta oss vidare. När vi känner att ja, men alltså, nu är det inte roligt längre. Att vi då har de absolut bästa verktygen att ta oss till nästa steg, nästa jobb, nästa uppdrag. Och det handlar inte om att sitta och skriva CV:n. Det kan jag garantera. Många som säger idag att vårt professionella rykte som individer kommer att bli en dominerande faktor i företagens ekonomi framöver. Vi vet siffror från USA som säger att 60% av ett företags marknadsvärde baseras på deras rykte. Alltså 60% av marknadsvärdet är deras rykte. Och vi vet också att det som absolut påverkar det här mest är vi som är anställda. Våra enskilda professionella rykten.
Och det här märker vi idag när vi diskuterar med ledningsgrupper, med företag. Hur observanta man har blivit på just det här med att hur viktigt en individs professionella rykte är. Jag vet inte om ni kommer ihåg, för det var snart ett år sedan, när en konduktör på SJ kastade av en tjej på en station mitt i natten. Kommer ni ihåg det? En person. Vilket rabalder. Hela SJ skakade ju under 14 dagar. Man gick inte in och... Man hade ju på den tiden också någon som observerade, höll ordning på Twitter, tittade vad som skrevs. Men den personen jobbade bara 8-5. Och kommer in på morgonen och har inte sett vad som skrivs på Twitter. Det var ju tusentals tweets om det här. Och säger god morgon. Hur mår hon? Är typ någonting sånt där idiotiskt. Sen ser hon ju alla kommentarerna. Jag träffar en tjej som hyrde en dator från ett företag som börjar på D och slutar på LL. Ett E i mitten, men jag säger inte vem de är. Och så får hon inte igång den här laptopen hemma. Ringer till supporten. Och blev mött av en kille med lilla gumman-attityden. Vilket ju inte gjorde saken bättre. Men hon fick råd då vad hon skulle göra med den här datorn. Fick inte igång den fortfarande. Ringde, fick tag i samma kille. För samma negativa bemötande blev jag förbannad. Och började twittra om det. Och skrev på Facebook. Och helt plötsligt väller in tweets av folk med samma erfarenhet av det här företaget. Det skapades en Facebookgrupp dagen efter som heter Helldel. Med tusentals inlägg. Det tog en vecka sedan fick Europachefen för Dell ringa till den här tjejen och be om ursäkt. Det är en person som höll på att ruinera det företagets rykte. Det här kommer man att vara oerhört observanta på i framtiden. Individernas professionella rykte. Vi går in i en jättespännande trend. Jättespännande värld. Ja, vi ser idag prognoserna från USA pekar på att inom fem år så är de mer frilansare än vad det är fast anställda. Fem år. Mer frilans än fast anställda. Jag säger inte att det blir så i Sverige direkt, men trenden är här. Och det är ofta tryck från två håll. Dels så ser ju företagarna en fördel att kunna anlita duktiga frilansare som man jagar reda på LinkedIn. Istället för att gå in i den här tröga, långsamma, normala rekryteringsprocessen. Och sen kommer den helt ny generation av människor som tycker det här är jättespännande att jobba på det här sättet. Jag ser konsulter, enmanskonsulter idag som blixtsnabbt kopplar ihop sig med varandra. Tar uppdrag runt om i världen innan de stora företagen ens har hunnit sig. Vad hände? Det är den världen vi är på väg in i som jag tycker är extremt spännande. Men det är på gott och ont naturligtvis. Den gamla tryggheten, var blev den av? Men å andra sidan, var är den idag? Och det här skapar naturligtvis möjligheter. Men för att kunna göra de här hopkopplingarna i Sverige och internationellt. Vad bygger det på? Jo, det bygger på mitt rykte. Det bygger på den förväntan som jag skapar. Det här blir oerhört spännande faktorer idag. Vi har den här nya som jag säkert har talat om. Sharing economy. Vad bygger den på? Ja, den bygger hela tiden på reputation, på rykte. Jättespännande som håller på att hända idag. Jag ska runda av lite grann så vi kan få loss diskussioner och frågor. Sammanfattning. Vad är de tre viktigaste sakerna som man kan göra, tycker jag? Ja, det första är det här mindshiftet från att bara beskriva sin historia till prata potential, prata framtid. Det är det jag är intresserad av idag. Potentialen framåt. Vad kan ni åstadkomma för resultat? Jag bryr mig inte om. Jag mötte en arbetsgivare som sa så här. Jag bryr mig inte om vad en person gjorde för 3, 4, 5 år sedan. Om inte hon kan berätta för mig vad hon kan göra de kommande åren. Och jag menar, det är så enkelt och det är så sant. Det är bara att vi är uppfödda med det gamla traditionella CV-tänket med erfarenhet och expertis. När det är allt annat som avgör. Så egentligen det här mindshiftet är, tycker jag, helt avgörande idag. All forskning pekar på det här.
Och det andra är, släpp det traditionella sättet att marknadsföra. Marknadsföra på ett helt nytt sätt. Med naturligtvis tycker jag en kombination av era styrkor och ett professionella rykte om ni känner till det. Och det här med att tänka framtid. Inse vad det är man letar efter idag. Rätt person. Hur kan ni beskriva det på ett väldigt, väldigt bra sätt? Och naturligtvis så tycker jag ju det här som jag jobbar med, ta reda på ett professionella rykte. För att ni får reda på ett trovärdigt sätt alla era styrkor, alla era unika kvaliteter, er upplevda expertis, era upplevda erfarenheter, rubbet. Det skapar så gigantiskt mycket, mycket möjligheter idag. Undrar om det där var... Ja, där är sista bilden. Lite kontaktuppgifter om ni känner att ni vill resonera vidare förutom ikväll.